Hallå. Hej, hej. Tja. Hur mår du? Jag mår jättebra. Ja. Tack. Har du väntat länge? Ja, väldigt länge. Vad ska du sjunga någonting? Take these broken wings. Kör igång. Jaha. Vilket härligt val. Det är jag inte beredd på. Vad kul. Baby, I don't understand why we can't just hold on to each other's hand. Oh, this time might be the last, I fear, unless I make it oh so clear. I need you so. Take these broken wings and learn to fly again, learn to live so free. And when we hear the voices sing, the book of love will open up and let us in. So take these broken wings. Så här, du har en, man känner att du är lite skolad, eller du känner kanske inte ens är det, jag vet inte om det. Jo, men jag är skolad inom musikal och... Ja, precis. Exakt. Och det var det jag skulle komma fram till. Man känner att du har den här grejen. Du är helt orädd, men du har en röst som är väldigt skolad. Tackar. Vi är väl rätt enade, Lena? Ja, verkligen. Bra sagt, Bagge. Musikalstjärna. Okej. Stilig musikalstjärna. Tack så mycket. Tack. Ha det bra. Hej då. Hej.